mycket välkomna till Liseberg och till Lisebergsteatern. Och lite grann av jubileum är det för mig här. Jag kom hit 1965 efter Gösta Bernhard. Och sen har det blivit, jag tror det var 23 revyer. Och det har blivit 7 stycken komedier och farser. Och här har drällt utav skådespelare och artister. Till exempel Britta Borg, Sten-Åke Cederhök, Eva Rydberg, Eva Ros, Gunnar Wicklund, Stefan Ljungqvist, Laila Westersund och inte minst då Puck Alsell och Ulf Dahlsten och många, många fler. Vi ska spela Vilhelm Moberg, Enkelman Jarl, röstspelet från 1 februari med just Stefan Ljungqvist i huvudrollen. Men ikväll ska vi alltså se Omaka par som gick här under förra säsongen. En komedi som handlar om det omöjliga eller det möjliga att bo tillsammans om man är helt olika. Och det är inget fel, må ni tro, att vara omaka. Vi hade besök av ett guldbröllopspar som berättade att han på morgonen när de firade hade avslöjat att han under 50 år varit färgblind. Och då sa hon att ja du, jag har nog anat det. Och jag har också en sak som jag inte har berättat för dig. Jag är inte från Oskarshamn, jag är från Uganda. Och i den andan ska vi nu ha en trevlig kväll tillsammans. Och har ni skoj i första akten så är det inte mot vad ni kommer att få i andra då spanjorerna dyker upp. Mycket nöje. Well, I saw my baby walking with another man today. En 1, 2, 3, 4, 5. Natur och vetenskap. Ja, den här frågan är inte att leka med. Nej. Hur många gånger om året har en pingvin sex? Känner du några pingviner? Ha? Lite intimt sådär du vet. Det där är inte natur och vetenskap, det är skvaller. Jag säger sådär en 7 gånger. Varför bara 7 gånger? Har du sett hur de ser ut? De bor ju på isberg. Sex är väl enda de kan syssla med hela vintern. Jag säger 27 gånger, det är mitt svar. Ja, fel. De gör det en gång. En gång? Ja, visst. Herregud, jag är gift med en pingvin. Gud, vad varmt det är inne. Kan jag inte låta laga termostaten så hon kan stänga av elementen på sommaren åtminstone? Det är din tur nu. Barbro, du får slå. Jag klarar inte av den här hettan. Jag hörde att du var hos gynekologen häromdagen. Är det något allvarligt? Nej, vi är bara vänner. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sport. Nej, gå åt andra hållet. Mm. Vi tar vetenskap. Ja, då är det 2 minuter kvar och nedräkningen börjar nu. Ja, men du kan inte börja ta tid innan hon har ställt frågan, Felix. Vad betyder C i Einsteins... Einstein. Relativitetsteori, E är lika med MC upphöjt till 2. Vi försöker med sport. Nej, ni kan inte ändra er när frågan är ställd. Det är mot reglerna. Vänta lite nu. Hon valde ju ämnena jag slog. Är det inte heller rätt? När jag slår, då ska jag välja. Vad väljer du då? Sport. Ja. Ja, det är 1 minut och 30 sekunder och klockan går. Mm. Vad heter världens äldsta kända tävlingsdeltagare? Lycka till. Jag vill hellre göra ett nytt försök med Anna Einstein. Mm. Kan vi inte få en ledtråd? Ja. Vad då för ledtråd? Vad är det för sport? Skytte. Ni kan få en ledtråd till. Tänk på fåglar. Gösta Fåglund. Gösta Fåglund var cyklist. Alltså. Mm. Sven Duva.
har. Kenneth Andersson. Ja, han flyger ju när han nickar mål. Är det ert svar? Nu är det 60 sekunder jag räknar ner här då. 59. Ja, men vad är det här för någonting? Avslutningsrampen på Cape Kennedy, va? Felix. Ja, Ulla! Ulla, vi behöver hjälp! Ja, Schulta, jag kommer. Ger ni upp? Nej, inte än. Bobby, orre, gråsparv, fasan. Bra. Skanåker! Ja, men det är väl ingen fågel. Det är lika bra ni ger upp. Ni kommer aldrig att klara det. Jag måste gå 12:00. Vad fan ska du springa iväg för? Sa jag innan vi börjar. Jag måste gå 12:00, sa jag. Felicia, sa jag inte det innan vi börjar? Sa jag inte att jag måste gå 12:00? Sa jag innan vi börjar? Ja, visst. Men hörni, jag börjar bli orolig för Beatrice. Så här sen har hon aldrig varit. Jag sa till Harry att jag ska vara hemma senast 1:00. Vi flyger till Kitzbühel 8:00 imorgon bitti. Sa jag innan vi börjar. Och vem åker till Kitzbühel i juni? Det finns ju ingen snö. Det är lågsäsong. Ingen folk. Rummen kostar bara en tiondel av priset. 9 sekunder är tiden nästan Ulla! Ute. Tiden börjar ta slut! Ja, bara 4 sekunder kvar. Oh, 3, 2... Okej, hur lyder frågan? Vad heter världens äldsta kända tävlingsdeltagare? Oscar G. Svan, 1847-1927 från Sverige. Han var 72 år och 280 dagar när den 26 juli 1920 tog silver i hjortskytte dubbelskottlag. Han kvalificerade sig också till OS 1924 men kunde inte ställa upp på grund av sjukdom. Hade dessutom tillsammans med sonen Alfred, det var för sig, tagit 6 guldmedaljer i OS 1908-24. Dessutom 4 silver och 6 brons. Jag har en sekund kvar, kan jag få en fråga till? Hon är otrolig. Ja, hur visste du allt det där? Du måste älska sport. Jag älskar stora karar i tajta brallor. Vem var det som skulle ha kolsyrat vatten, aspartam, aromämne, citronsyra, fosforsyra, färgämne 150, konserveringsmedel E211, koffein och fenylalanin, en cola light alltså? Det var jag. En burk kemikalier till söta snuten. Ja, men den är ju varm. Ja, hennes kyl skulle ha varit trasigt i 2 veckor nu. Nej, det droppar lite grann bara. Ja. Vem vill ha någonting att tugga på? Ja, vad har du då? Jag har bruna mackor och gröna mackor. Aha. Vad är det där gröna då? Mycket färsk ost eller väldigt gammalt kött. Jag tar en brun. En brun beställs. Mm. Människan producerar ett magasinprogram på bästa sändningstid. Och så har hon inte ens en hemhjälp. Nej. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Natur och vetenskap. Ja. Det här är bra. Vad är det som sluter sig när en groda sväljer? Ögonen. De stänger ögonen. Ja, det är rätt. Hur visste du det? Jag har varit tillsammans med en kille som såg ut som en groda. Kan vi inte komma överens om en sak? Att du måste köpa potatischips varje halvår. Bäst före december. 91, ja. De här kan ni checka fram till jul. Man kunde åtminstone få anständig mat. Och min mat är inte anständig. Det är inte ens mat. Nej, men jag är trött på det här. Ni skyllde mig 40 spänn var för buffén. Buffé. Mm. Kallar du det här för buffé, Ulla? En fisium, en Coca-Cola och gamla mackor som har blivit kvar sedan du tog studenten. Nej, men vad är nu? Ja, men jag är så hungrig. La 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 la. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Helvete. Sport igen. När Forrest Smithson löpte häck vid olympiaden 1908, vad bar han då i handen som inspirationskälla? En häcksax. Är det
det ert svar? Säger du så där en gång till så flätar jag till dig, Vera. Oj då, du slår på stort du. Han hade en bibel. Det är rätt. Otroligt, hon är inte sann. Hur kommer det sig att du känner till 1908 års olympiad? Ja, det är Jojje, va. Jag vet ingen annan kar som kan så mycket om sport som han. Hade jag bara vunnit SM i tyngdlyftning eller något liknande så hade vi fortfarande varit gifta. Inte den där sorgsna hundblicken nu igen, Ullis. Den här karen har ju spelat bort alla dina pengar på trav. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Natur och vetenskap. Vilken är den starkaste muskeln på mannens kropp? Före eller efter? Är det ert svar? Ja. Ulla, du skickar väl inga pengar till honom fortfarande, va? Gör du det? Nej. Ja, hon gör det. Ja, någon hundring då och då tills han har kommit på fötter igen. Ja, men han har ju försökt komma på fötter i 2 år nu. Hur svaga kunna dessa små fossingar vara då? Ja, men jag rör inte för det. Varenda gång jag hör hans röst i telefon så skickar jag en check. Han är så bra på det, va? Han får till något sorts gnyende, kvidande på något vis som jag inte kan motstå. Jädrans nordet. Det är ju det han vet. Jag skulle aldrig underhålla en förrättning. Inte förrän vi kvinnor tjänar lika mycket som männen. Instämmer. Ja, men man måste nog se det från båda hållen. Det är inte ens fel att två träter. Du kommer säkert göra succé i Kitzbühel, Vera. Ger ni upp på mannens starkaste muskel? Ja, det gör vi. Jag kan inte. Är det ert svar? Tungan. Det är rätt. Jag frågar mig inte hur jag vet det. 3, 1, 2, 3. Sport och fritid. Vad kallas den småländska maträtt som består av bland annat gristarmar, fett, magert griskött, potatis och korngryn? Lunch på linjeflyg. Isterband. Det är rätt. Linjeflyg catering. Hej Jojje, det är Jojje. Jag talar just om dig. Åh, fort. Göm hennes checkblock. Rörre, du låter pigg. Du är trött. Du låter lite förkyld, Jojje. Du har sovit dåligt, va? Han kvider, det här kommer att bli dyrt. Stå på dig nu då. Och vad du sysslar med sista tiden då? Mest tänk på mig. Åh, vad gullig du är. Det här handlar om fyrsiffriga tal. Ska vi skära av sladden? Det finns ju ingen sladd. Jojje, det är väl inte så att du hamnat i någon slags knipa igen? Ligger du 2 månader efter med hyran? Ja, men det är klart att jag förstår att det är svårt för dig. Hur mycket handlar det om? 1 miljon. Jojje, nu är det så att jag har inga pengar. Nej, men det är sant, jag har inga pengar. Jag har precis betalat in restskatten. Det är bra. Stå på dig nu. Det här är ju en seger för oss kvinnor. Ja, jag vet att du hatar att be mig om pengar. Och jag tycker verkligen illa om att säga nej. Lägg på nu, Ulla. Lägg på nu innan han börjar gny. Nej, men vad konstigt du låter. Nej, men måste du tala till mig i den tonarten? Nej, men jag skickar 1500. Klarar du det på det? Där vänder sig Fredrika Bremer i sin grav. Nej, men sluta hulka nu. Ja, men det där snacket om medlidande, det går jag inte på. Bra. Nej, säger jag. Okej, 2500 är inte ett öre mer. Jag kan slå vad om att hon går till 3000. Jo, jag måste sluta nu. Va? Våran bröllopsdag är då. Nästa vi... Ja, tack ska du ha. Ja. Ja, skicka 3000 då. Hej då. Han lät som barnen från Frostmofjället i snöstorm. Vad begär ni av mig? Min karaktär, den har en svag punkt. Jojje! Ja, men skjut mig. Säg bara till när det passar då. Vilken är jordens mest primitiva levande organism? Du! Det finns faktiskt andra kararulla.
Jag tror inte jag vet det. Det bor två riktiga göjtingar i den här kåken. De är jätteförtjusta i mig. Vansinnigt sexiga bägge två. Alltså jag måste vara sinnessjuk som skickar pengar till en oduglig spelare som jag dessutom är skyldig från. 4 000. Nej, nu skjuter jag henne. Är det ert slutgiltiga svar? Ja, du är den mest primitiva levande organism som mänskligheten känner till, Vera. Fel! Det är amöban. Men du är en allvarlig konkurrent. Varför gå igenom Alpes värmeäktenskap när det räcker med att bara flytta ihop? Va? Jag ska leta efter någon på bussen imorgon. Underhållning! Ah, yes. Vilken musikgrupp förekom i filmen Rock Around the Clock? Allihopa på en gång! Bill Haley and the Comets! Åh, tjejer, tänk att återuppleva natt i baksätet på en raggabil. Yes. See you later, alligator. Afterlife, crocodile. See you later, alligator. Afterlife, crocodile. Can't you see you're in my way now? Don't you know you've wrapped my star? Bill Haley's fan clown. Men hej älskling, jag sa ju att du inte fick lov att ringa ikväll. Jag kan inte tala just nu. Flåsar jag? Ah, lite förkyld vet du, och så dålig kondis va? Ja, älskling, vet inte du det att det är du som ringer till mig, det är du som ska flåsa. Ja, men det vet jag att du har. Ja, men du får väl tåla det lite grann. Den som väntar på något gott och så vidare. Gott, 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 gott. Ja. Jo. Vänta bara. Wow. Felix, det är din man. Jag önskar faktiskt att du hade en affär med honom. Slapp han ringa och besvära mig hela tiden. Säger du det nu, Sten? Hej, Sten. Har det hänt något? Har du lagat middag då? Ja. Vad åt idag? Lammkotletter. Ja, det var duktigt av dig, Sten. Kan han laga lammkotletter? Ja, han kokar dem i vatten. Va? Vem? Nej, inte ännu. Hur så? Har det hänt något? Nej, du skojar. Ja, hur skulle jag kunna veta det? Ja, det ska jag göra. Ja, hej då. Vad är det som har hänt? Beatrice är försvunnen. Åh, herregud. Ja, men jag sa ju att någonting hade hänt. Vad då försvunnen? Hon har inte varit hemma på hela dagen. Hon har avbeställt ansiktsbehandling, fotbehandling, kom inte på yogakursen och inte till sin psykiater. Ingen vet var hon är någonstans. Ja, och Sten har precis pratat med hennes man. Hon är borta. Vänta lite nu, man är inte borta bara för man har varit borta i en dag. Nej, man måste vara borta minst i 48 timmar för att vara borta. Hon älskar Röska museet. Hon kanske har gått dit. Hon kanske har blivit inlåst på museet. Jag pratade med en vakt där en gång i 20 minuter innan jag upptäckte att det var en staty. Hon kanske råkat ut för en olycka. Det borde vi ha vetat vid det här laget. Men om hon ligger medvetslös någon rännsten så ingen som vet vem hon är. Hon har 14 kontokort. Om hon inte handlar på 8 timmar så går hela stan i konkurs. Kanske blev rånad. Hon är rånad. Vet du vad hon går omkring med i sin handväska? Tårgas, en siren och polisradio. Om man så mycket som nuddar henne på axeln så dyker upp en polis. Nej. Jag är inte så säker på det. Jag tror att hon är någonstans där ute och kan inte ta vara på sig själv. Vad står vi här och gissar för? Jag ringer till Sixten. Nej, vänta lite nu. Ring inte Sixten än. Ja, bara för att vi inte vet var hon är någonstans så betyder ju inte det att någon annan inte vet var hon är någonstans. Fattar ni inte?
Träffar hon någon? Ja, vid sidan om alltså. Åh, du menar en astrolog eller så? Går du på Valium, Vera? Har du någon gång tänkt på att ta något uppiggande så du kan hänga med oss andra? Bea prasslar inte. Hon tog ju inte ens av sig kläderna när hon födde sina barn. Man vet aldrig. Idag kan en kvinna göra allt som hennes man gör. Ja. Jag har ju inte gjort det själv förstås. Fast jag har haft god lust. Ja, någon gång då och då. Va? Det har väl ni också. Erkänn. Inte jag. Jag talar om normala kvinnor. Tjena Sixten. Ulla här. Hur är läget? Ja, jag hörde just det. Du har ingen aning om var hon kan vara någonstans. Hon var då? Nej, men det var tråkigt. Nej, men vad säger du? Sixten, du, så fort jag får veta någonting så ringer jag till dig. Ta det lugnt. Vi säger så. Hej. De har separerat. Vilka då? Vilka då? Bea och Sixten, det är de vi talar om. De har separerat, skilt sig, gått ifrån varandra. Äktenskapet är slut. Jag trodde mina öron. Jag kan inte fatta det. Efter 14 år. De som var ett sånt lyckligt par. Mm. Ja, 14 år betyder inte att man är ett lyckligt par. Betyder bara att man är ett uthålligt par. Vad hände? Ja, han stod inte ut längre helt enkelt. Ja, hon kommer att bryta samman. Jag känner Beatrice, hon kommer att göra någonting oöverlagt. Och Bea som alltid brukar säga, vårt äktenskap, det kommer att räcka i 100 år. Vad hände? Hon tog fel på 86 år. Ja, hon kommer att ta livet av sig. Tro mig, hon kommer att ta livet av sig. Hon sa hon skulle gå ta livet av sig. Hon kunde inte göra det hemma för hennes mamma är på besök. Varför skulle hon ta livet av sig? Varför? Därför att hon är en hysterika. Menar du att hon faktiskt sa, nu går jag ut och tar livet av mig? Eller vad gjorde hon? Skrev hon ett brev eller lämnade en lapp? Hon skickade ett telegram. Självmordstelegram? Ja, men om hon ska ta livet av sig, jag förstår, hon skickar telegram. Ju fortare det kommer fram, desto fortare har hon en chans att bli räddad. Aha! Nu förstår jag. Egentligen så vill hon inte ta livet av sig. Hon vill bara ha medlidande. Nej, nej, nej. De vill ju ha uppmärksamhet. Ja visst, vi stöter på flera sådana där fall i mitt jobb. Ja, vi har en kille som ringer varenda lördagskväll från Nya Älvsborgsbron. Vi svarar inte ens längre. Nej, men någon gång kanske de hoppar på riktigt. Tänk om hon menar allvar den här gången. Nej, hon är alldeles för nervös för att våga ta livet av sig. Hon tar inte ens av sig säkerhetsbälten och städar bilen i garaget. Ja. Vi kan ju inte bara sitta här och inte göra någonting. Kan vi inte leta efter henne? Ja, men var? Var letar man efter en självmordskandidat som inte vill dö? Självklart. Var är det säkraste stället att ta livet av sig på, om inte hos sina vänner? Jag öppnar. Nej, vänta ett tag. Hon är säkert hysterisk. Måste ta det väldigt lugnt och försiktigt. Om vi är lugna, då kanske hon också blir lugn, va? Ja, det stämmer. Det är precis så där man ska tala till dem som sitter längst ut på takkanten. Så där milt, lugnande som en präst. Vad ska vi säga då? Ingenting. Vi säger ingenting. Vi låtsas som om inte vi har hört ett dugg. Vi kanske skulle ta och ringa till polisen. Vad fan tror du jag är då? Har ni diskuterat färdigt nu, flickor? Hon har väl redan dött av ålderomsvaget där ute. Fortsätter ni, börja spela. Ställ en fråga. Ja, du får slå tärningen först så vi vet vad det blir för ämne. Jag skiter väl i vad det blir för ämne, fråga bara. Jag är alldeles för logisk. Jag kan inte ställa en fråga om jag inte vet vad det blir för ämne. Nej, men sportfri tid. Ska ni ha sport? Nej, vi kan ju ingenting om sport. Det går åt andra hållet. Herregud, jag tror inte mina öron. Jag ber nu vänta ett tag. Vad ska ni höra? Filmer. Filmer och underhållning, öppna. Hej Vera. Hej Vera.
Beatrice, vi hade praktiskt taget glömt bort dig. Vi behöver bara en sån där lite mojäng till. Ja, hej flickor. Hej, vad kul. Hej Bea. Kan jag få höra frågan en gång till, är du snäll? Jag har inte ställt någon fråga än. Nämn tre skådespelare som spelar den kinesiska detektiven Charlie Chan på film. Jag är ledsen att jag är sen. 5-10 minuter, vad spelar det för roll? Det finns någon macka där om du är hungrig. Ja, det är jag faktiskt, för jag har inte ätit på hela dagen. Nej, förresten, jag tror att jag avstår. Vad var det för fråga? Tre skådespelare som spelar Charlie Chan på scen. Chan. Finns det någonting att dricka? Visst, Pepsi Cola, Ramlösa, vad du vill. Nej, jag menar något starkt. Du har inte något som är riktigt, riktigt starkt. En sherry. Sherry? Nej, du har precis druckit upp sista lådan. Ja, det var inte så viktigt. Ingenting är särskilt viktigt. Tre skådespelare som spelade VM. Charlie Chan. Hur många gånger ska jag säga det? Charlie Chan! Ja, men lugna ner ett hatet nu. Lugnt! Ja, nu tar vi det lugnt här. Någon som har ringt mig? Ringt? Mm. Är det någon som har ringt till Beatrice? Nej! Hur så? Väntar du samtal? Ja, vem skulle ringt mig? Tre skådespelare som spelar Charlie Chan, eller hur? Ja, det är rätt. Nu har du förstått. I samma film? Vadå i samma film? Vad fan ska de med tre Charlie Chan till för i samma film? Det var två Tarzan i samma film en gång. Aldrig att det var två Tarzan i en film. En av dem låtsades vara Tarzan. Ja, men då var det väl inte två Tarzan. Då var det väl en Tarzan och en som låtsades vara Tarzan. Men ta det lugnt. Men förlåt mig, men ni gör ju mig så nervös. Ja, det är för att du gör oss nervösa. Ja, förlåt mig, sa jag. Det är lika bra att jag borde ta livet av mig. Felix! Det är så vackert här uppifrån. Hur högt är det? 12 våningar? Nej, det är bara 11. Men man säger att det är 12, men faktum är att det är bara 11. Fan vad kallt här är. Ja, det tycker nog inte jag. Jag tror inte att jag kan koncentrera mig ikväll. Det är ditt favoritämne, film. Nej, jag kan inte skilja på Kalle Anka och Max von Sydow ikväll. Ja, men det här kan du. Nämn tre skådespelare som har spelat Tarzan på film. Charlie Chan. Sidney Toler, Ronny Arland och Peter Ustinov. Ursäkta mig. Var ska du gå? Jag måste gå på toaletten. Ensam? Va? Ja, jag brukar alltid gå ensam på toaletten. Hur så? Det var inget särskilt. Ska du vara där inne länge? Så länge jag behöver. Är du tokig? Ska du lämna henne ensam där inne? Hur ska hon kunna ta livet av sig på muggen? Vad menar du? Hon kan stoppa i sig piller! Hon kan sära sig i handlederna, Ulla! Det är gästbadrummet. Vad kan hon göra? Svälja en handduk? Hon skulle kunna hoppa! Det stämmer, det finns ett fönster där inne! Det är bara 30 centimeter brett. Hon skulle kunna köra ut huvud genom fönsterrutan, skära halspulsådern av sig på glasskärvorna. Ja, eller också kan hon spola ner sig på muggen. Jag säger ju att hon inte kommer att försöka med någonting. Hon gråter! Nej! Ni måste göra någonting! Ni kan inte låta henne sitta alldeles ensam och gråta! Nej, men gå in och lipa tillsammans, menar du? Hon kommer ut! Nej! Vilken skådespelare spelade Maggio i första versionen av Härifrån till evigheten? Frank Sinatra! Jag tror att jag tar en liten promenad. Var ska du ta vägen så här dags på natten? Jag vet inte. I hamnen är det ju fint. Hamnen? Du vet om det, va? Nej. Jo, det vet du. Du är orolig för att jag ska hitta på någonting. För att Sixten har kastat ut mig efter 14 år. Den knölen. Jag måste gå. Nej, snälla, Bea. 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 Sn
kan tala med oss. Nej, men det tjänar ingenting till. För jag kan inte leva utan honom. Mig i nacken. Vad skulle jag göra? Slika ni ansiktet. Ta och lägg henne på soffan. Ja, ta och lägg henne på soffan. Ja. Okay. Jag tar emot. Babsan. Kom igen, ma. Så fint. Och backa, backa. Och backa bakåt bara. Ja, backa här så tar jag emot. Invända. Så ja, perfekt. Så bakom. Någonting. Vad är det du inte har tagit? Ingenting. Kan du svära på det? Ja, jag svär. På dina barns liv? Nej, på min mans. Ja, hon har tagit tabletter. Ja, men bara några stycken. Hur många? Vilken sort? Jag vet inte. De var små och gröna. Jag stoppade i mig allt och hittade hemma i badrumsskåpet. Och jag måste ha varit galen. Vi tar och ringer till Sixten. Han kan kolla skåpet. Nej, ni får inte ringa till honom. Om han får reda på att jag har tagit en hel burk. En hel burk? Ja. Ring efter ambulansen. Ja, men vi vet ju inte ens vilken sort det är. Vad spelar det för roll vad det är för sort när hon har tagit en hel burk? Det kan vara vitaminer. Hon kan vara den friskaste människan i hela lägenheten. Nej, vad är det? Vi håller på med nu. Nej, men sluta! Ni måste ringa till Sixten. Lova mig att ni inte ringer till Sixten. Nej, vi ringer inte Sixten. Ta nu och ge henne en örfil, öppna fönstret så hon får frisk luft. Just det, vi måste gå omkring med henne. Vi måste få henne att gå här. Hon får inte sova. Hon har svimmat helt upp med henne. Nej, men jag hade det så skönt. Nej, jag hade aldrig gammal. Varför måste jag hålla bussen? Ta nu och massera handlederna så blodet cirkulerar. Fortsätt att gå. Det är ju magen. Ja. Vi tar den sen. Min mage. Kan jag inte få lov att sätta mig ner? Ja, jag kan inte gå så här långt utan mina joggingskor. Inte förrän vi har fått ur dig de där pillren. Men de är ute. Ha? Jag har gjort en pizza på stan så jag kräktes i hissen. Ja, jag är ledsen, men grannarna tror säkert att det är en hund som har gjort det. Kan jag be att få någonting att dricka? Jag hämtar. Vill du ha med eller utan alkohol? Vill du bara vara så vänlig och gå efter något och dricka åt henne? Vad går? 14 år ut genom fönstret bara. Det är bra. Gråt ut nu. Ut med allt samma. Jag har gråtit snart i 12 timmar. Jag förstår inte var alla tårar kommer ifrån. Men det är förmodligen samma tårar som går runt i cirkeln. Går det bra med doktor special? Nej, ingen doktor. Jag mår bra. Whisky. Tack snälla Vera. Förlåt mig. Ja, vi har varit sjuka av oro för dig. Var har du varit hela dagen? Jag vet inte. Jag har bara gått omkring på stan. När jag hamnade på Röska museet. Jag stod och talade med en vakt i en timme minst. Han bara stod där och lyssnade på allt jag hade att säga. Lugnt och stilla, och han var så tålmodig. Ja, det räcker nu, hörni. Nu rör vi på oss. Cirkulera. Ja. Felix har rätt. Vi kan inte göra mer ikväll. Jag känner mig så skamsen. Förlåt mig, snälla ni. Det gör ingenting. Vi förstår, Bea. Tack snälla, Bea. Tack. Har du numret till jourhavande medmänniska? Ja, jag får då Bea. Hon har klippkortet. Hej då. Hej då.
på dig. Jag vet. Vad ska jag göra, Ullis? Först så ska du skölja bort smaken av de där tabletterna med lite gott starkt kaffe. Åh, det värsta är att jag älskar honom fortfarande. Ja, det var ett värdelöst äktenskap, men jag älskar honom. Jag vill inte ha den här skilsmässan. Vill du ha en kaka då? En chokladkaka. Den är visserligen 3 veckor gammal, men jag kan fräscha upp den i mikron. Om Sixten och jag skiljer oss så blir jag den första skilsmässan i släkten. Din mamma och pappa är ju skilda. Va? Ja, efter då menar jag. Min syster är fortfarande gift med sin man. Ja, de lever visserligen inte ihop, men de är fortfarande gifta. Vill du ha espresso då? Med lussebullar? Hur vågar han behandla mig på det här sättet? Hur vågar... Oh, aj! Aj, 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 aj! Min nacke! Nej, men vad är det? Ja, det är nackspärr! Ja, det går snart över. Åh, oh, herregud, vad det är! Oh. Nej, men... Oh. Kan jag hjälpa dig? Ja, tack. Ge mig en handduk. En het handduk. Kokhet. Handduk? Ja. Kokhet? En Oralbil? Ja, tack. Och konjak om du har. Konjak? Oh, jag kan inte röra nacken, Ola. Handduk, Albil och konjak. Någonting annat? Ja, liniment. Så kan du få massera in det sedan. Liniment? Ja. Och en halsduk. En yllehalsduk. Kasmir är bäst om du har en. Och jag visste att någonting skulle hända, Ullis. Jag visste att någonting var fel. Jag brukar smyga in i badrummet mitt i natten och be till Gud. Hjälp mig att rädda mitt äktenskap. Snälla Gud, tala om vad jag ska göra för någonting. Tala om vad jag gör för fel. Snälla Gud, hjälp mig. Och då kunde jag höra Sixten be i sovrummet. Snälla Gud, gör så att hon håller käften. Här ska du se, sätt på den här. Så har du tabletterna där? Jag brukar inte klaga, Ullis. Jag har aldrig någonsin försökt att ändra på Sixten. Han har en peruk som är 2 nummer för stor. Han ser ut som en engelsk fårhund. Men jag har aldrig sagt ett ord. Skölj ner tabletterna med konjaken nu. Och nu är det cowboyboots som gäller. Han är 1,5 meter lång och sätter på sig cowboystövlar. De når upp till knäna. Han ser ut som han hoppat av en 30 meter hög häst. Och så håller han på med språk. Han studerar ryska på medborgarskolan. Istället för ja så säger han da. Allting är da. Lugna ner dig, nu hetsar du upp dig igen. Jag är gift med en pygmé. Med för stor peruk och stövlar upp till knäna som går runt och säger da. Och han lämnar mig. Bea, för helvete. Slappna av. Du känns ju som Mike Tyson i nacken. Åh, Ulla. Jag fryser så. Ibland så tror jag att jag inte är riktigt klok. Att jag bor in på någon sorts vårdhem eller något. Senare om massagen inte fungerar. Ulla lilla, det luktar inte liniment. Nej, då har du rätt i det, tandkräm. Åh, vad äckligt. Ja, jag tror knappast att det hjälper. Ja, men det är bara för att du inte slappnar av. Har du alltid varit så här spänd? Oh, jag ena sedan jag var bebis. Jag kunde tugga tjocka biffar med bara tandköttet. Böj dig framåt. Oh, ja, jag är hemskulig, så gråter jag, får panik, jag blir hysterisk. Säg till om det gör hon, för jag har ingen aning om vad jag gör. Jag utnyttjar dig, Ulla. Jag missbrukar vår vänskap. Jag vet att jag gör dig vansinnig. Nej, det gör du inte. Jo, det gör jag. Nej, säger jag. Jo, säger jag. Jag hör att du gnisslar tänder när du talar med mig. Du hade mycket längre tänder förut. Hur känns det nu? Ja, det är bättre. Bra. Ja, fast det varar aldrig länge. Den här gången kanske? Nej, ja, det kom precis tillbaka. Drick din konjak. Nej, jag tror inte jag kan få ner den. Jag hämtar en tratt.
Drick din konjak. Tack gode gud att ungarna är på språkresa så de blir skonade från det här till i höst. Drick din konjak så är du en duktig flicka. Jag vill inte skiljas, Ola. Jag vill inte förändra mitt liv. Va? Varför säger du inget? Vad ska jag göra? Ja, först och främst så ska du lugna ner dig och slappna av. Herregud, så farligt är det väl ändå inte. Du har ju hela livet framför dig. Utan Sixten. Vad är det för sorts liv utan Sixten? Jag lever inte med Sixten och jag är jättelycklig. Det ska väl du också klara, tro mig. Ja, alltså Ola, du har ju gått igenom det här själv. Vad gjorde du? Hur kom du över det? Ja, du. Jag drack i 4 dagar och 5 nätter. Jag kunde inte arbeta. Jag åt 1 kilo choklad varje kväll. Jag gick upp 8 kilo. 4 på varje höft. Det såg ut som om jag gick omkring med smutstvätten i fickorna. Men jag kom över det. Ja, men hur ska det gå för Sixten? Jag menar, han är ju människa han också. Hur ska han klara det här? Ja, du, han kan träffa en ny kvinna var som helst. Vi måste minst donera en njure och hoppas att mottagaren är ensamstående, tacksam och man. Tror du verkligen att Sixten tänker på andra kvinnor en sån här stund? Ja, du. Imorgon kväll så raggar han väl på någon dansrestaurang för mogen ungdom. Uppkrupen i baren på 3 telefonkataloger. Tror du verkligen det? Ja. Va? Vad är det nu? Ja, du har slagit lock för öronen. Jag kan inte hjälpa dig, Ola. Det är någonting med bihålorna. Jag är allergisk. Ola! Du drar så. Har du satt på köksfläkten där ute? Jag tänker inte hoppa. Jag måste bara få andas. Jag är till och med allergisk mot parfym, Ola. Så jag var tvungen att använda Sixtens rakvatten. Paco Rabanne. Jag känner mig som en sjöman på reporban. Vad gör du? Jag försöker få bort locket från örat. Man skapar tryck inuti huvudet och så släpper det. Släppte det? Ja, lite. Bra. Oh, fast jag tror jag sträckte halsen. Ja, jag förstår Sixten. Tänk att det gör jag med. Det är alltså omöjligt att vara gift med mig. Det krävs 2 för att skapa ett värdelöst äktenskap. Men Ulla, vad ska jag göra med resten av mitt liv? Jag har ju så lång tid kvar. Jag ska tala om för dig vad du ska göra. Först och främst så ska du lugna ner dig och slappna av. Du ska lära dig att stå på dina egna 2 ben. Du ska bli självständig helt enkelt. Ja, du har rätt. Ja, det vet jag väl att jag har. Som var jag innan jag gifte mig. Jag var mycket skicklig revisor. Ja, du kunde varit på Hälanda idag. Ja. Ja, du har rätt. Börja arbeta, bli självständig, klara mig själv. Precis. Ja, jag kanske skulle be för tillbaka mitt gamla jobb. Ja, vem jobbar det för? Sixten. Jag hatar mig själv. Du hatar inte dig själv, du älskar dig själv. Du tror att det är bara du som har problem. Nej, du har faktiskt fel för... Oh, fy, jag råkar veta att jag hatar mig själv. Jag har aldrig sett någon som är så förälskad i sig själv som du. Hade du 2 ben till så skulle du bjuda ut dig själv på dans. Jag trodde att du var min vän. Ja, men det är ju det jag är. Det är därför jag kan prata på det här sättet med dig. Jag älskar dig nästan lika mycket som du gör. Om jag bara kunde. Jag vet, jag ringer till Sixten. Nej. Nu ska du inte komma krypande tillbaka på dina bara knän här. Han skulle inte märka något. Han skulle tro att jag skurar golvet. Bea, ikväll så bor du över här hos mig. Imorgon så åker du hem till dig. Och så packar du ner dina mediciner och ditt rakvatten. Och så flyttar du in här och bor hos mig. Nu kommer jag inte vara i vägen då. Jo, det kommer du helt säkert att vara. Jag är en pest. Ja, det vet jag väl. Jag var den första som sa det. Varför vill du att jag ska bo hos dig?
Därför att... jag vill inte bo ensam jag heller. Därför att jag är ensam helt enkelt. Mm. Men Ola, du är väl inte ensam? Du som har så många vänner. Vänner? De går hem till sig klockan 11. Nå, vad säger du? Fan, jag friar ju till det! Ja, alltså om du verkligen menar det så det... Det finns faktiskt en hel del som jag skulle kunna uträtta här. Jag skulle kunna förvandla det här stället till något sköna hem. Ikea-katalogen duger gott till mig. Ja, men jag vill göra något, Ulla. Du måste låta mig få göra något. Ja, ja. Imorgon kan du få renovera köket eller vad du vill. Slut en vägg. Ja, du kommer få äta som du aldrig har ätit förut. Tycker du om blini eller chasselik kockas igen? Mm? Lagar jag till middag imorgon? Du behöver inte laga mat, jag tycker om att äta ute. Men om vi äter frukost och middag hemma så kommer vi spara en förmögenhet. Ja, vi kommer att behöva det, för jag tänker inte ta mig ut ett öra av Sixten. Ja, nu ska vi inte förhasta oss här. Nej, men det var ju du som sa jag skulle känna lite stolthet. Hur ska jag kunna respektera mig själv om jag tar mig ut pengar från Sixten? Pengar är det enda område där regeln om stolthet inte gäller. Nej. Jag behöver ingenting från honom. Jag ska visa honom. Ja, jag ska minsann visa honom att jag klarar mig själv. Det är han. Det är Sixten. Ja, jag känner igen signalen. Sköna hem. Hej, Sixten! Jag är inte här. Du har inte sett mig. Du vet inte var jag är någonstans. Jag har inte ringt. Du vet inte vad du kan få tag på mig. Jag är inte här. Ja, hon är här. Nej! Men tala inte om det för honom. Jag sa att du skulle berätta det. Hon har berättat allt. Hur låter han? Är han orolig? Vad säger han? Vill han tala med mig när jag inte talar med honom? Varför skulle jag vilja tala med honom? Ja, har du rätt i, Sixten? Vad är det han har rätt i? Håll inte med honom, håll med mig. Det är jag som är din vän. Jag kan inte fatta att du håller med honom. Det kan jag faktiskt inte göra. Ja, personligen så tycker jag att hon tar det bra. Bra? Jag tar det inte alls bra. Det gör mig helt galen. Kallar du det? Tar det bra? Oj då, God bless you. God bless you. Han nös. Så gjorde han det. Du, vill han tala med mig? Fråga om han vill tala med mig. Jag vill tala med henne. Ge mig telefon, jag vill tala med honom. Jaså, du vill inte tala med henne? Vill han inte tala med mig? Jag förstår. Ja, ja. Ja, det har du fullständigt rätt i. Ja, ja. Sköt om det du också. Hej då. Han vill inte tala med mig. Nej. Varför ringde han då? Han ville bara försäkra sig om att du mådde bra. Sa han det? Ja, det sa han. Han sa att han älskar dig väldigt mycket. Att du är en underbar mor och en underbar hustru. Sa han det? Vad sa han mer? Ja, det var inget viktigt. Jo. Vad sa han mer? Det var inget speciellt. Jo, vad sa han mer? Att som kvinna är du fullständigt hopplös. Ja, så det sa han? Ja, det sa han. Det ska den lille flintskallige cowboyn säga. Gå! Tala om för honom att han aldrig kommer hitta en kvinna som jag om han så lever i hela sitt liv. Bea, vilket sovrum vill du ha? Från det ena kan du se nya operan och från det andra kan du se en kille som sover naken. Vet du, jag är faktiskt glad. Äntligen så har han fått mig att förstå. Det är slut. Ja, jag har inte förstått det förrän precis nu. Vill du ha några sömnpiller? Nej, jag kan inte svälja dem. Du kan suga på dem hela natten. Mitt äktenskap är faktiskt slut. Ja, men kan vi inte gå och lägga oss? Jag har faktiskt ett yrke att sköta förutom dig. Alltså, på något sätt så känns det inte så hemskt nu. Jag menar, jag tror att jag kan leva med det här. Lev med dig imorgon och gå och lägg dig ikväll. Ja. Jag ska. Jag måste bara börja planera vårt liv. Få ordning på saker och ting.
Har du ett anteckningsblock? Jag vill göra meny för veckan. Inga menyer. Planera inte min mat. Gå och lägg dig. Jag skulle bara vilja vara ensam några minuter. Jag måste samla ihop mina tankar. Ja, men jag tänker bäst när jag städar, Ulla. Ja, men jag kan inte sova om jag hör dig städa här inne. Måste du städa? Gå ner och skura hissen. Lilla Ulla, du kommer uppskatta det imorgon. När jag får ut allt skräpet härifrån så kommer du upptäcka möbler som du inte visste att du hade. Så, gå och lägg dig. Vi syns till frukost. Bea, du behöver väl inte storstäda precis ikväll. Du kan väl bara nöja dig med att tapetsera eller så. 10 minuter högst, jag lovar. Okej, okay. Godnatt Bea. Godnatt Sixten. Underhållning. Min specialitet, kom igen. Ja. Hur lång tid ska jag ta för Beatrice att laga lite kaffe? Först måste hon till Colombia och plocka bönorna. Ställ frågan nu då. Ja. Operasångerska. På 50-talet känd som en av La Scalas divor. Ja, men den är lätt, den kan jag. Ja. Jag vet ju vad hon heter. Mörk, världens temperament. Skrek som en gris. Var inte hon gift med Onassis? Ge oss en ledtråd. Nej, nej, ingen ledtråd. Jag vill inte ha någon ledtråd. Okej, ge mig en ledtråd då. Hon hade samma namn som en flinga. En flinga? En snöflinga eller en frukostflinga? Nej, men vad menar du nu? Som frostflakes eller? Det finns väl ingen operasångerska som heter frostflakes? Skulle jag kommit ihåg i så fall? Ja, men det gäller bolaget här. Kellogg's Dellert Müsli, Birgit Müsli. En iskall cola till Felix. Åh, iskall, jag tackar jag. Var är ditt underlägg? Mitt vadå? Ditt underlägg. Ja, men jag har just köpt ett jättesöta plastunderlägg. Här? Jag trodde det var någon sorts runda after eight. Alltså försök alltid att använda era underlägg, flickor. Cherry on the rocks. Cherry on the rocks. Och här är underlägget. Ja, jag vet att jag är en pest. Men fuktiga glas äter sig rakt igenom polityn. Det förstör hela ytan. Så varsågod. Lind. Kan det vara Jenny Lind? Var inte Jenny Lind med i vårat gäng? En söt liten flicka med vita tänder och mycket tandkött. Och här har vi Renas kopp till Eva. Tackar, tackar. Ja, men jag undrar om inte den där flingan... Här har vi en sandwich. Nej, men oh, vad det ser gott ut. Vad är det, Bea? Det är krabbsallad på rödbröd med currysås och en dillkvist på toppen. Har du gjort det, allt det här besväret för min skull? Nej, men det är inget besvär. Du vet att jag älskar att laga mat. Jag dammsög mattan alldeles nyss. Försök äta ovanför bordet. Vad ville du ha? Ulla vill ha gåsmiddag för 7. Fan, kan du inte se att jag försöker koncentrera mig? Whisky, whisky on the rocks. Jag är strax tillbaks. Okej, tjejer. Skynda på nu. Har du något svar? Flickor, vem har stängt av karisman? Stängt av vad då? Karisman, luftrenaren. Grattis. Alltså, håll inte på och lek med den, flickor. Jag försöker bli av med all smuts som virvlar omkring här i luften. Du gör detta på jäkelskoppa, bara för att distrahera så att ditt lag ska vinna. Nej, men du gör jag inte, lilla Ola. Jag vet ju inte ens frågan. Operasångerska, på 50-talet känd som en av La Scalas divor. Maria Callas! Nej! Maria Callas, Maria Callas. Var är flingan någonstans? Kalas, puffar! Det var inte hennes fråga, det var min fråga. Här sitter man och gör allt förarbetet och så knallar hon bara in och säger Maria Callas. Skit också. Felix, ja. Vad kostar det att hyra en torped? Ja. Jag står inte ut längre.
Ja, på 3 timmar så har vi inte hunnit med mer än 4 frågor. Det går ju inte ens att tänka. Ja, man börjar bli rädd för att hon ska komma smygande bakifrån och tvätta håret på henne eller något. Men jag kan inte andas. Den här maskinen har ju sugit ut all luft här inifrån. Snälla Ulla, gör någonting. Hon har ju fått den här trevliga lilla spelkvällen och liknar någon slags syjunta på missionsförbundet. Jag var alldeles nyss i badrummet. Handdukarna är så rena och fräscha och fluffiga. Och de luktar så gott. Är det hon som tvättar också, Ulla? De handtvättas i Norrlandsälvarna. Med klappträ på tvättbrygga. Ja, problemet är att Bea skulle ha levt för 100 år sedan. Jag ska försöka greja det, då. Ja, men hon skulle ha uppskattats då. Den här maskinen har tvättat gardinerna. Hon håller förmodligen på och dammsuger våra lungor just nu. Ja, ni tjejer. Glöm mig. Jag går hem. Hej. Eva lilla, spelet är inte slut än. Alltså. Jag tycker egentligen inte särskilt mycket om det här spelet. Men det är den enda kvällen på hela veckan som jag kan vara tillsammans med er tjejer. Jag vill prata om sex! Ja. Jag vill höra skvaller. Jag kan till och med tänka mig att tala om tv-programmen. Men jag vill inte prata om några knapriga smörgåsar eller fluffiga handdukar. Vet ni, det finns 2 sorters människor här i världen som gör en fullkomligt vansinnig. De som just har slutat röka. Och de som just har skilt sig. Du måste faktiskt lära dig att visa lite medlidande. Och de som säger så är den tredje sorten. Eva, gå inte, inte än. Det är ditt fel, Ulla. Det var du som hindrade henne från att ta livet av sig. Jag hade också velat prata om sex. Men det var ju ingen som började. Jag hoppas de hittar mitt körkort och mitt sjukförsäkringsbesked. Så de kan identifiera min döda kropp. Bea, för helvete! Alla väntar på dig. Stäng köket och kom ut hit. Vad är det som luktar? Det är korten! Diskmedel! Hon har tvättat korten också! Ja, och hur var frågan? Svensk tv-serie av Ivar Lo-Johansson i regi av Kevin Hjelm. Godnatt, jord. Ja, godnatt på dig själv. Förlåt mig, är det mitt fel? Nej, då är det bara att ingen känner för att spela ikväll. Mm. Ja, jag glömde blåljuset på bilen. Ja, det stämmer. Felix, tycker din man om att du är polis? Jag vet inte. Men han gillar lite udda varianter, förstår du? Som till exempel? Som att låsa fast mig på sängen med handbojorna. Har ni gjort det någon gång? En gång. Men han somnade. Ja, men herregud, jag höll på att bryta ryggen av mig när jag försökte komma på toaletten. Ja. Vill ni veta en sak, tjejer? Jag är faktiskt avundsjuk på er bägge två. Nej, men avundsjuk på oss? Mm. Ja, men varför det? Därför att ni har er frihet. Va? Ni kan göra precis vad ni vill. Resa vad ni vill och förverkliga era drömmar och fantasier. Ah. Tycker du likadant, Vera? Nej, jag är inte så bra på fantasier. Harry hittar på dem och så ger han dem till mig sen. Efteråt, hej då. Ja. Tro mig, tjejer. Det är precis just nu man ska vara ensamstående. Åh, kararna ser bättre ut än någonsin. Jaså, hur kommer det sig? De är 11 år yngre idag. Wow. Ja, där ser du, Ulla. Där ser du. De tror att vi är lyckliga, va? Tror att vi vill ha det så här. Fattar ingenting. De har ingen aning om hur det är. Bea, ja. Jag skulle vara väldigt tacksam om du inte städar precis nu. Ja, det är bara några små saker. Va? Kan du tänka dig? De avundas oss faktiskt. Bea, jag har inte hunnit skita ner någonting här nu. Nej, men Ulla, varför gör du så snälla? Du,
Det är ju bara några glas. Vill du att jag ska låta dem stå här hela kvällen kanske? Jag bryr mig inte om vad du gör med dem, bara du inte ger mig skuldkänslor. Nej, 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 men jag begär ju inte att du ska göra det. Ja, men det är ju därför jag får skuldkänslor. Kom jag ut i badrummet, ja då står du där och hänger upp mina handdukar. Så fort någon röker så följer du efter med en askkopp. Häromkvällen sitter jag dig i köket. Du låg och knäskurade golvet, skakade på huvudet och stöna. Fotspår, fotspår. Ja, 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 men jag sa inte att det var dina. Ja, men det var ju mina för helvete. Jag har fötter. De lämnar spår efter sig. Vad vill du jag ska göra? Klättra på skåpen? Ja? Nej, nej, nej. Jag vill att du ska gå på golvet. Så gå ner med dig. Men får jag verkligen lov att gå på golvet? Så gentilt. Ja. Undrar just hur lång tid det skulle ta. Hur lång tid vad då skulle ta? Innan jag gick dig på nerverna. Jag har inte sagt att du går mig på nerverna. Du sa att du blev irriterad på mig. Det var du som sa att du irriterade mig. Jag har aldrig sagt det. Nej. Vad sa du då? Jag sa att... Vad spelar det för roll vad jag sa? Nej, det spelar väl ingen roll. Jag upprepar bara vad jag trodde du hade sagt. Du ska inte upprepa vad du tror att jag har sagt. Upprepa vad jag har sagt istället. Åh, det här är ju irriterande. Jag är ledsen, Ulla. Förlåt mig. Jag vet inte vad det är med mig. Varför kan jag aldrig göra någonting rätt? Varför kastar du inte? Ja, det var på vippen. Varför kastar du inte koppen då? Det är för att jag försöker behärska mig. Varför? Vad menar du, varför? Varför måste du behärska dig? Du var arg, du kände för att kasta koppen. Varför gjorde du inte det? Ja, för att det skulle vara meningslöst. Jag skulle fortfarande vara arg. Så skulle jag ha en trasig kopp. Men det kanske skulle ha känts underbart. Varför släpper inte du loss för en enda gångs skull? Gör vad du själv känner för att göra. Inte vad andra förväntar sig av det att du ska göra. Sluta upp med vara en sån där jävla revisor. Kom loss, bli full, bli förbannad. Slå i sönder den där jävla koppen. Ja, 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 ja. Ja, nu fick jag ont i armen. Du är hopplös. Du är ett hopplöst mentalfall. Skulle ju inte använda den här armen. Jag har så ömtåliga leder. Bursit. Vad heter det? Bursit. Kalk i slemsäckarna. Du är en enda stor slemsäck hela du. Jaha, tack. Som händelsevis råkar vara den som städar och lagar mat och tar hand om det här huset. Jag sparar en hel del pengar åt oss, eller hur? Tack ska du ha. Men tiden, den kan användas till mycket bättre saker. Som till exempel, tack ska du ha. Som till exempel, stora karar i tajta brallor. Det finns två kön här i världen. Vi är ett utav dem. Det här är ingenting som jag har hittat på, utan det är naturen som har bestämt att vårat kön ibland måste komma i kontakt med deras kön. Du menar karar? Om du vill ha ett namn på det. Ja, karar. Det är lustigt, men jag har inte tänkt på karar på veckor. Ja, men jag kan inte se något lustigt i det. Bea, vi kan inte sitta ensamma hemma här kväll efter kväll. Snälla lilla Ulla, jag vill också gå ut någon gång. Jag kan också känna mig ensam. Men du måste förstå att det är bara 3 veckor sedan vi separerade. Du måste ge mig lite tid. Ja, men vad tror du det är jag begär? Jag vill ju bara gå ut och äta middag någon kväll med ett par trevliga killar. Och vem skulle jag då ringa? Den enda ensamstående man jag känner, det är min frisör. Och han är intresserad av andra frisörer. Men vänta lite, det ordnar jag. Det bor 2 toppenkillar i den här kocken. De är spanjorer och de är hur kul som helst. Hur vet du det? Jag fastnade hissen med dem förra veckan.
De bjöd på middag, det här kommer att bli perfekt. Alltså, hur ser de ut? Riktiga gentlemän, de har slag på byxorna och dubbelknäppta kavajer. Mm. Man behöver inte vara gentleman för man har dubbelknäppt kavaj. Är de unga eller gamla, ser de trevliga ut? Ja, men det är det jag försöker säga dig. Två toppenkillar från Spanien. Inga steppskor eller kastanjetter där, inte? Nej, nej. Vilken du vill. Så fort de kommer in här så pekar du bara på den du vill ha. De kommer inte veta vad jag ska prata om. Ta det lugnt, de är lätta att umgås med. Jag pratade med dem i en halvtimme ändå, så förstod jag inte ett ord vad de sa. Pratar de inte svenska? De pratar perfekt svenska, någon gång då och då. Men du måste lova mig en sak. Ja, vadå? Att inte kalla någon av dem för Sixten. Nej. De heter Manolo och Jesus. Mm. Manolo och Jesus. Man uttalar inte J-et. Det finns väl inget J i Manolo och Jesus? Ja, men oroa dig inte för det nu. Vi kommer att få en hel kväll. De känner till den bästa spanska restaurangen i hela stan. Jag tänker inte gå ut på någon restaurang och bli sedd av alla människor. Tror du folk köar längs gatorna för att se vilka vi går ut med? Jag talar om mina vänner, min familj. Tänk om min svärmor kommer in och får se mig sitta och dricka tequila med Manolo och Jesus. Din svärmor bor ju 30 mil härifrån. Ja, men just den här kvällen så kanske hon kommer till stan. Bea för tusan! Jag måste få träffa en kar. Tiden bara går. Mina hormoner håller ju på att koka över. Bea, snälla rara Bea. Ja, okej då. Och tack. Men inte ute, vi äter här. Här? Ja. Men här handlar det ju inte om mat. Här handlar det om att snaska fingertoppar. Här handlar det om att kämpa för en kvinnas heder och vara säker på att förlora. Jag tänker inte förlora någonting. Om du vill ha middag så lagar jag middag. Jag gör stekt kyckling Valencia med spanskt ris, aubergine, blomkål, potatiskroketter och citronsoufflé. Tänker du spränga dem? De kommer ju inte kunna ta sig ur stolarna. Bea, jag vill ha romantiker, inte bulmatiker. Min mat är lätt. Min mat är fluffig. Ha. Försök inte lära mig att laga mat. Om du absolut vill att de ska snaska dina fingertoppar så ska jag baka in dem i paté. Ha, telefon. Vem ska du ringa till? Till mina barn. I England? Ja. Jag vill att de ska veta vad jag gör. Ifall deras vänner kommer att påstå att deras mamma är en slinka. Så, Manolo, och vad heter han en annan som flyttar på den? Jesus. Mm, Jesus. Hur stavar man till det? J-E-S-U-S. Men det blir ju Jesus. Heter han Jesus? Bea, detta är en helt annan Jesus. Du sa aldrig att han hette Jesus. Jag får laga något enklare. Fisk och kornbröd. Jesus. Nej, men det här är ju lysande, som i en salongskomedi. Och jag känner mig född på nytt. Åh, vad detta ska bli spännande. Och jag känner mig charmig idag, precis som någon i Dallas. Läcker. Thank you.
Nej men Bea, du ser strålande ut. Och de där öringarna, mycket espanjol. Vad är det, Bea? Vad är det för fel? Det framgår inte riktigt av din konversation. Okej, sätt igång. Vad är det? Vad det är? Vad det är? Om vi skulle börja med vad du tror att klockan är. Klockan 7:30. Försök med 7:40. Ja, klockan är 7:40. Vad är det med det då? Sa att du skulle vara hemma 7. Så är det. Ja, det sa du. Jag är hemma 7. Det var vad du sa. Ja, jag sa att jag skulle vara hemma vid 7-tiden. Nu är klockan 7:40. Vad är det som är problemet? Om du visste att du skulle bli sen, varför ringde du inte då? Jag hann inte. Jag var upptagen. Så upptagen att du inte ens har lyftat telefonluren? Jag rusade över hela stan för att försöka hitta på häftiga örhängen. Sixten ringde alltid när han blev sen. Sen? Mm. Jag är inte sen. Jag var först in i detta rum. Mm. Herregud, Bea. Vad spelar det för roll vad klockan är? Mm. Jag ska tala om för dig vad det spelar för roll. Du sa till mig att de skulle komma för... Förlåt mig. Du sa till mig att de skulle komma 7:30. Du skulle vara här 7 för att hjälpa mig med ordövrarna. Vid 7:30 när de kom så skulle vi ha cocktails. Exakt klockan 8 så skulle vi sätta oss till bord och äta middag. Hon är nu 7:21. Och jag har en stor härlig fågel som är färdig att serveras. Om vi inte äter inom 5 minuter så kan du lika gärna flaxa åt helvete. Gode Gud, hjälp mig. Du behöver ingen hjälp. Be honom istället att rädda min 6 kilos ungtupp. 6 kilo? Har du lagat 6 kilo? De kommer ju somna på direkten. När jag bjuder så bjuder jag på det allra bästa. Och ikväll kommer jag servera den bästa uttorkade ungtupp som kan fås för pengar. Kan du inte hålla den fuktig en stund? Fuktig? Fattar du inte? Den torkar ut. Man kan inte steka i evighet. Då förvandlas den till fossil. Då får vi väl skära upp den då så serverar vi kall ungtupp. Kall ungtupp? Kall ungtupp? Är det en formell middagsbjudning, va? Tror du det är någon slags barbar? Ja, det var bara ett förslag. Ja, så verkligen. Hur vore det med ärtor och fläsk? Eller 4 grillade med mos och ett par pucko? Du bad om ett råd och du fick det. Ja. Varför köper vi inte en påse lördagsgodis och låter dem ta för sig själva, va? Sluta vifta med den där skeden. Sked? Det är ingen sked. Det är en träslev. Bea, försök att ta dig samman nu. Alltså, du tror det är så himla lätt, va? Sätt igång, putt, ut, handla, städa, laga mat, göra blomsterarrangemang, försöka hitta servetter i de spanska färgerna. Jag sliter och släpar i ett hett kök hela dagen. Men du sitter i ett luftkonditionerat kontor och skickar ut fotbollsresultat. Fotbollsresultat? Vet du att det ligger på mitt ansvar att se till att viktiga nyheter når ut till allmänheten? Har du en aning om att det idag var en större statskupp i Baggy? En större statskupp? Var i helvete ligger Baggy? Det är en ny stat i Afrika. Senare då? I förrgår. I så fall har jag en ungtupp som är äldre än Baggy. Bea, nu hade vi kunnat sitta på Casa Mikasa och titta på eldiga flamenco-dansörer istället för din bedrövliga träslevstango. Jaha, då var de här. Våra middagsgäster. Jag ska bara skaffa en motorsåg så jag kan skära av vingarna. Stanna där du är. Jag tar icke ansvar för denna middag. Vem bryr sig om den här middagen? Här handlar det om helt andra tuppar. Jag är stolt över det jag gör. Jag är berömd för min matlagning. Du får förklara för dem exakt vad som har hänt. Jag ska skriva en fullständig bekännelse på deras servetter. Ta av det där fåniga förklädet, för nu öppnar jag. Mm. Ska vi inte kila ner på ICA och köpa ett paket fiskpinnar? Är du färdig nu? Ja, jag är färdig. Aj.
Vad är det klokast? Hejsan, svejsan. Eller ska jag kanske säga buenas dias? Det man kan, men vara fel. Vara buenas tardes. Det man kan. Dias vara morgon. Du förstår? Tardes vara på kvällen. Jag förstår. Capisco. No. Comprendo. Capisco vara italienska. Comprendo vara spanska. Jag förstår. Jag förstår måste vara svenska. Kom in, amigo. Amigos, Mika, bro. Jesus. Sí. Dörren. Dörren. Sí. Dörren. Och du menar dörren! Ja, det var bra. Men förlåt, jag tänkte som började... Vadå? Arriba, Jesus! Arriba, hej! Med varmaste likonskningar, Manolo och jag, framförallt jag, överlämna den färska chokelåden. Och röda rosor på den rödhåriga. Åh, så sött. Åh, chokladen. Vi hoppas ni tycker om den. Den vore äcklig. Är den äcklig? Ja, si. Är chokladen äcklig? Ja, si. Den är skitäcklig. Skitäcklig, ja. Mikael, vad heter smaski? Ni menar ätlig. Det heter äcklig, inte äcklig. Du kan ju inte prata på någonting. Och förlåt på mig då. Ja, det är inte mot dig. Du förstår, vi två, vi fortfarande vara sjua på svenskan. Inte hua! Inte hua? Nia! Vi bara nia på svenska! Jag räknar fel! Men ni är mycket omtänksamma. Jag går och ställer dem här i vatten. Bara blommorna. Och du vet, chokladen i vatten är äcklig. Vänta lite här nu, va? Manolo. Det heter äcklig. Inte chokladen i vatten. Chokladen i vatten heter alltid äcklig. Äcklig vara äcklig med choklad i vatten. Jag känner mig som fröken Sverige. Då, det gör jag också.
Snälla! Vad är det? Vad du ställer till på? Hon har inte ställt någonstans. Var hon går? Hon ska väl slå en sjua. Inte sjua, nia. Du fattar inte, eh? Du, nej, jag fattar, men jag fattar bättre. Du säger, jag vara fröken i Sverige. Det har jag aldrig sagt. Du står och säger, jag vara fröken i Sverige. Nej, jag säger, jag känner också en fröken i Sverige. Alla, förlåt mig då. Det var en annan tia. Nej, sjua. Ja, du måste lära dig lyssna bättre uppåt. Man kan inte lyssna uppåt. Om man måste lyssna uppåt, man måste ha trappan, ne? Du har ingen. Har du känt efter? Ja, det har inte. Det är så, va? Man lyssnar här. Inomhus. Det har jag aldrig gjort. Det vet jag nu. Du behöver inte tala om. Vi går en rundtur. Ja, det är bra. Har du sett vad säger Arne? Vad vackert den här var. Vad säger du? Ja, jag står och tittar. Ja, jag vet det. Ja, det är såna blommor. Inte några samma som mig. Manolo Jesus? Si. Manolo Jesus? Får jag presentera min rumskamrat och kvällens kock, Beatrice Unger. Fru Beatrice Unger? Hur står det till? Fru Hunger? Idag står det till på alla ställen. Du förstår, jag var Manolo Castasuela. Detta på sidan, inte på den sidan, på denna. Hela det paketet. Vara min bror. Jesus Castasuela. Hur står det till? Jag är full. Av tacksamhet att möta dig. Hej på dig. Hej på mig också. Och hej på dig. Och jag tar hand om dig, min vän. Och inte om dig. Jag tar hand om dig. Ska vi inte ta och slå oss ner? Si. Var vill du vi slå oss? Denna sida eller nästa sida, ne? Parkera er var ni vill. Ja, då bilen står i garage. Inte, hon menar parkera dig själv, eh? I garage? På denna soffa, Jesus, eh? Varsågod och sitt. Och jag naturligtvis. Om det inte är våra besvär. Ja, du får väl göra det så enkelt du kan för dig. Bea, varför sätter du dig inte i soffan? Bredvid Jesus. Manolo, varsågod och sitt. Efter dig, Ola. Förlåt mig. Tyckte du inte om soffan? Nej, fy fan. Oj, vad jag älskar på den här soffan. Kanske du vill ha platsen. Nej, men jag gav ju den till dig. Ja, men då tar jag den. Först Ola sitta, Jesus. Förlåt mig igen. Nu kommer det någon. Och titta vad som kommer. Har du sett på detta, eh? Nu du sitter vackert, Ola. Bra, nu är det min tur. Då kommer jag.
Det tror jag inte. Nu kommer jag. Sitt för all del. Nu har jag kommit. När tror du att jag kan komma? Får du lov att vara någonting? Oh, förlåt. Nej, men hur skulle det vara om vi kunde sitta allihopa på en gång? Förlevis. Bär sitt. Oh, förlåt alltså mig. Ner pojkar, ner. Förlevis. Hörrni pojkar, ska vi inte ha oss en liten... Vad du har att bjuda på, eh? Ungtupp! Vi menar drinkar, eller hur pojkar? Manolo? Si. Vad vill du ha? Att dricka, dumbom. Du vet, jag tänkte så... Jag vill inte ställa till så mycket besvär, du förstår. Har du dubbel vodka? Manolo, si. Du lovar mig, du ska ju inte dricka dubbel vodka mera hela livet. Jag har ändrat mig. Nej, kom inte. Sån dum grej, va? Jag kommer på mycket bättre tankar. Du ska inte tanka överhuvudtaget. Han har faktiskt rätt. Han har faktiskt rätt. Lyssna på denna historia nu. Du förstår, får jag för mycket vodka på västen, du vet? Oj. Västen blir blöt. Får man sen för mycket vodka inne i kroppet? Jag blir aggressiv, du vet. Jag kan bli så mycket aggressiv, du förstår. Det händer faktiskt. Jag kastar mig över folk. Det är klart att grabben ska ha en dubbel vodka. Och lille Jesus? Jesus. Mm. Jag vill ha en sån här very dry martini. Ja, men det ordnar jag. Jag stoppar Vetex i glaset. Vad ska du ta vägen? Jag ska ut och hämta förfriskningar. Sitta. Jag ska ge dig gott om tid att bli bekant med dem. Ja, men gasa på nu bara. Ös på. Så, ni är alltså bröder? Riktigt. Båda två. Vad trevligt. Var kommer ni ifrån? Barcelona! Barcelona. Då får man fråga var en sån liten mannekängflicka kommer ifrån. Brösarp. Jag vet inte. Hur länge har ni varit i Sverige? I Sverige? Ja. Tres años. Och tre år. Tre år. Och följ upp med. Och får jag bjuda? Nej tack, jag röker inte. Tre år, ja. Så ni är alltså på semester? Ja, då vet man. Tack så mycket. Tack så mycket. Mycket. Du förstår, inte bara på semester. Du förstår, vi arbetar här. Iberia. Arbetar ni i Liberia? Iberia. Spansk flygbolag. Ja, så det visste jag inte. Är ni piloter? No. Bara vid personalbrist. Mm. Ja,
Jag måste verkligen lära mig spanska. Idag kan ju varenda människa spanska med alla restauranger och allting. Om man inte vet vad caballeros betyder så vågar man inte gå på toaletten ens en gång. Vad ska man då där och göra? Mycket bra. Du får en bra poäng i alla fall. Nu har du plötsligt tre bra poäng. Det är mycket bra för en dag som denna. Mycket bra gjort av dig, Trea. Trea? Trea vore ditt namn som Kattis. Nej, nej, hon är Bea. Inte Trea? Nej, inte Trea. Jag ber så mycket. Bea? Ja, ja, det gör inget. No. Manne. Manne? Ja. Manne? Vara kort för mitt namn Manolo. Åh, vad roligt. Ja, det var inte då mycket bra. Intressant, Jesus. Åh, nej, inte Jesus. Du kan kalla mig Jesus. Ulla! Behöver du hjälp? Jag har bara lite problem med isbitarna. Förlåt. Varsågod. I soffan kan vi sitta på varandra. Ja. Vad för yrke har du? Jag är skild. Från arbetet? Nej, nej, hon är från min man. Ja, det är jag inte, jag förstår. Jo, jag arbetade förut men slutade när jag skulle bli mor. Mur. Mamma! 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 Lite mamma! Mamma! Vänta, mamma! Du har barn, eh? Mamma har barn. Hur många? Alla mamma har barn. Hur många barn har du? Jaså, jag har tre. Ah, tre. Nej, nej, vad säger jag? Två? Jag räknade med min man också. Ja, nu när jag har skilt mig så ska jag försöka och hitta ett arbete igen. Mm. Du kan ju försöka. Ja, det är svårt, inte sant, när man förlorar en maka. Jag talar inte om det. Inte högt i alla fall. Vad det du säger? Maka? Nej, nej, maka. Hä? Maka. Min man är en make. Och stackars han. Oh no! Du inte visste han våra maka när du gifta dig med han. Nej, alltså den person man är gift med är en make. Er fru är en maka. Du förstår, min fruga kan inte vara en maka. Hon har ingen körkort. Alltså, när ni gifter er, blir det ni gifter er med er maka? Ja, ja, jag kommer att det. Marido, marido! Marido, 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 nu har jag kommit. Och du var olycklig, separerad från din... Macka. Det är uppslitande, ja. Inte sant? Mm. Uppslitande. Mm. Manolo, si. Vad betyder uppslitande? Du får fråga någon annan. Uppslitande, slita isär. Oh, no. Och din man slitade isär? Nej, nej, men livet slet oss isär. Ah. Livet! Det lilla livet. Ja. Det var inte roligt. Nu är du ledsen, Bea. Ja, det är jag faktiskt. Och det syns tydligt. Du, Bea, ja. Lyssna. Mm. När tid kommer, ja. Det blir bättre. Ja, det var bra sagt. Du förstår, i Spanien vi har en mega bra uttryck som säger hus inte färdig förrän rök komma från skorsten. Du fattar? Nej. Inte? Skeppet löper in när sjömannen är vilse. Den fattar du, va? Nej.
Den med hunden då? Jag tror det räcker för idag. Inga mera såna. Jag tror inte det passar i detta. Förlåt. Var så god då? Förlåt mig. Förlåt mig. Det var nära. Det var ingen fara. Jag tror alla klarar sig. Det är han, min man, Sixten. Är du säker? Vad heter den? Sixten! Jesus, ta en titt! Svinksen! Nu tar jag titten! Han är fin, han den stinsen. Det tycker jag. Han var en cowboy! Nej, det är bara det att han tycker om att ha boots. Men jag tycker han har mycket tjock svart hår och det hänger så. Kanske han kommer från Spanien. Nej, det gör han inte, nej. Men jag tror att håret gör det. Är inte det här trevligt? Ja, men det är inte bara någon på bilden. Nej, det är vårt vardagsrum. Ja, vi hade en underbar lägenhet. Och lamporna. Ja. Vad de är vackra. Ja, vi köpte dem i Italien. Det är väldigt sällsynta lampor. Jag älskar min lägenhet så mycket. Jag ville aldrig gå ut. Det var ett sånt lyckligt hem. Alla skrattar och alla pratar med varandra. Jag trodde att det skulle vara så i all evighet. Så plötsligt så allting borta. Sixten. Skratten och lamporna. Men du ska inte vara ledsen, Ikea. Såna lampor jag kan köpa i vilken affär som jag vet kan jag göra. Förlåt mig, men känslorna tog överhand för att lov att vara lite avokado. Tack. Du vet, Bea, det är bara mycket, mycket bra. Gråta. Du förstår, tårar tvättar bort hela smärtan. Intressant, Jesus. Intressant, si. När Manolo och hans macka, när de gick på skilda väggar, han gråtade 3 dagar. Är det sant? Snälla, bara för namnet. Jag gråtade 8 dagar på sträcket. Det finns ingen som älskar sin macka som jag älskar sin macka. Du vet fortfarande varje natt jag tänker på denna macka. Ja, det vet jag. Och jag vaknar varje natten för det är sånt väsen. Och det är sånt väsen. Vad är det för väsen? Tänker jag då när jag vaknar. Va? Och detta väsen. Jag går upp och lyssnar. Vad kan det vara mitt i natten? Hallå, tänker jag. Jag går runt och lyssnar. Så kommer jag in i köket. Och då blir jag hungrig. Och tänker jag gör i ordningen. Macka. Och just en knackig macka.
Och så går jag runt och lyssnar mera. Vad är det för väsen? Och plötsligt så hör jag väsen. Det är jag som tuggar. Jag får gå och leta vidare. Och sen kommer jag på vad det var för väsen. Och det var ju han där som ligger och tänker på sin macka. Så mycket väsen för ingenting. Strindberg. Låter så. Du vet, jag tänker. Jag älskar Salina så mycket. Förlåt mig. Varför? Varför jag lämnar henne? Jag vet inte. Du vet, jag tror faktiskt jag måste vara mycket dum någonstans. Nu är det bara för sent. Nej, men det kanske inte är för sent. Tyst med dig, du vet väl inget om detta? Bara för sent, för hon gifta sig förra månaden med gubben som säljer glassen. För mig var det samma sak. Fast var mycket värre. Min Consuela, hon var... Förlåt mig. Otrogen. Jag skulle kunna henne förlåta. Jag älskar henne så mycket. Fy fan. Jag kommer aldrig att finna en likadan kvinna som Consuela. Vet ni vem den andra mannen var? Ja, han! Hans före detta hustrus nya man! Åh, fy fan! Fy fan! Hejsan, hejsan, alla klara! Vad i helvete har hänt? Vad har du gjort med dem? Ingenting. Om du vill gråta så kan du gå ut och titta på din döda fågel. Herregud, varför har du inte sagt något? Jag sa åt dig och säga åt mig. Och jag borde varna er grabbar. Det finns ingen snyftfilm i hela stan som går upp mot Beatrice Unger. Det tror inte jag heller. Ja, du förstod. Det var fel, eh? Och det är bara gott. Jag tror hon var den mest sensibla kvinna jag träffat. Ja, så sker. Så omtänksam och så spansk. Mm. För att finna en sån kvinna får man leta i Barcelona. Snarare i närmsta hönshus. Skål. Ja, skål på. Ja, då den var dubbel. No! Jag hoppas att alla tycker om mörkt kött. Vänta lite, vi kanske kan rädda den. Rädda vad då? Koltrasten. Den ser ut som riddarfalken från Malta. Från Malta? Det är ju specialist på Malta. Titta på Malta. Titta på Malta. Titta på Malta. Oj, oj, oj. Och det var en rökare. Och det måste jag säga då. Detta var en mycket, mycket välstekt koltrast. Det är inte våra något problem. Vi kan ha paella med kyckling ner hos oss om 10 minuter. Va? Tänker ni använda den här? Åh nej, fy fan. Men jag har en paella som bara ligger och väntar på oss. Allesammans. Får jag ge dig en puss på vanten? Mycket bra, mycket bra. Vi träffas nere hos oss en trappa upp om 10 minuter, eh? Min vän, nu kommer pussen. Jag tar den på tummen, eh? Och fiffa! Och den var värm, den tummen. Passa dig. 10 minuter. Ja, vi kan knappt vänta på hissen. Det är lika bra, det är bara våra hundar i den. Jävla kräk, fiffa! De är söta. Är de inte söta? Vår tid har kommit. Hämta den här dippen nu. Jag går inte med. Va? Nej, jag kan inte tala med dem. Jag förstår dem inte.
skeppet löper in när sjömannen är vilse. Va? Vad betyder det? Ja, inte vet jag. Jag är ingen spansk filosof. Jag är bara en vanlig svensk frustrerad kvinna. Hämta dippen nu. Nej, jag kan inte emotionellt. Jag är fortfarande bunden till Sixten. Bea, att äta en paella med Jesus, det är inget äktenskapsbrott. Ta den här dippen nu. Ja, men det kommer inte bli något roligt. Jag är spänd som min fiolsträng. Till och med klänningen känns stel. Lugna ner dig nu. Du kommer att må illa i hissen annars. Nej! Vad är det nu? Åh, min rygg! Den har gått av. Va? Jag ser det, jag kan inte gola. Länge ska du hålla på så här? Tänker du ägna resten av ditt liv till att inte prata med mig? Du hade din chans att prata igår kväll. Jag bönföll dig om att följa med dit ner. Jag hade sett fram emot ett litet äventyr. Och istället så fick jag ta hand om en förstenad kärring i en dörröppning. Jag vill aldrig mer höra ljudet av din röst, förstår du det? Si, jag comprendo, gracias. Här är nyckeln till köket. Håll dig till hallen och ditt eget rum så slipper du bli skadad. Ja, så verkligen. Tillåt mig då påpeka att jag betalar halva hyran och går i vilka rum jag vill. Inte i min lägenhet. Jag vill inte se dig. Täck över speglarna när du går genom lägenheten. Och jag är dödstrött på att känna lukten av din matlagning. Dina fleromättade majsoljor står mig upp i halsen. Och så ta bort den där spagettin ifrån mitt bord. Det är roligt. Det är verkligen roligt. Vad i helvete är det som är så roligt? Jo, det är inte spaghetti. Det är tagliatelle. Lilla, lilla spaghetti. Nu är det super. Är du galen? Åh, titta, det hänger ju överallt på väggarna. Jag tänker inte ta bort det där, det är din sörja. Jag gillar det. Ja, du tänker låta det hänga kvar där tills det blir hårt och brunt och ludet. Nej, jag städar bort det. Om du så mycket som rör ett endast av de där tagliatellebanden så slår jag in skallen på dig. Men varför, Ola? Vad är det som jag har gjort? Vad är det som gör att du blir så galen? Är det matlagningen? Städningen? Att jag gråter? Vad är det, Ola? Jag ska tala om för dig vad det är. Ja. Det är matlagningen. Det är städandet. Det är lipandet. Dina älgböl spränger mina trumhinnor klockan 2 varje morgon. Jag går upp i limningen. Allt du gör irriterar mig. Som när vi spelar TP till exempel. Om du nu vet svaret på varenda fråga. Varför måste du skrika ut det innan man ens har hunnit tänka efter? Du bara förstör spelglädjen. Man önskar att du inte var där. Och när du inte är där, ja, då rättar man sig på allting som man vet du kommer att göra så fort du kommer hem igen. Du lägger små lappar på min kudde. Vi har ingen mjölk kvar. Bu! Det tog mig 3 timmar att lista ut vad bu betyder. Ja, vad betyder det? Beatrice Unger. Det är varken ditt eller mitt fel. Men vi passar bara inte ihop. Nej, jag tror att jag har bilden klar för mig. Bilden? Det här var bara ramen. Bilden har jag inte börjat med än. Varje kväll så skriver jag ner i min dagbok det du har gjort under dagen som irriterar mig. Nu har vi juni. Det är fulltecknat ända in i januari. Och då har jag ändå inte fått med bröderna på älgen nu. Är det det som gör att du är så irriterad? Att jag förstörde ditt sexliv igår kväll? Sexliv? Vadå för sexliv? Jag kan ju inte ens ha mina snuskiga drömmar i fred utan att du kommer in och städar upp. Alltså, skyll inte på mig, Ola. Jag varnade dig från den där tillställningen redan från början. Ta bort det där fingret om du inte tänker använda det. Nej, nu får du verkligen vara nog, Ola. Låt mig vara i fred. I fred! Hörde du det? Nej, men vad är detta? Ett litet utslag av dåligt humör. Jag tror inte ens att jag sett dig riktigt arg sen jag tappade ögonfransarna i din pannkaksmet.
Alltså Ulla, du tvingar mig till att säga något som jag helst inte skulle vilja säga. Men om jag nu säger det så är det bäst att du lyssnar. Titta vad jag skakar, hela kroppen. Ja, kom ihåg att jag varnade dig. Ulla, du är en underbar flicka. Har gjort allt för mig. Och om det inte varit för dig så, ja, så vet jag inte hur det hade gått för mig. Du gav mig någonstans att bo och någonting att leva för. Jag kommer aldrig att glömma det, Ulla. Jag tycker att du är toppen. Om det här var en utskällning så tror jag att jag missar den. Nej, nej, nej. Den kommer nu. Bra. Ulla, du är en av de största slarvmajorna i hela världen. Jag förstår. Nu är jag klar. Va? Ja. Nu har du blivit utskälld. Hur kändes det? Bra, för nu ska jag fortsätta skälla på dig. I 8 månader bodde jag ensam i den här lägenheten. Jag tyckte att jag hade det eländigt. Jag trodde jag var ensam. Jag lät dig flytta in här, för jag trodde att vi skulle kunna hjälpa varandra. Och efter 3 veckor av nära personlig kontakt har jag fått nässelfeber, bältros och ett utslag av psoriasis. Jag åldras med dubbla ljudhastigheten. Gör mig en tjänst, Bea. Flytta in i köket. Bo där med dina kastruller, dina stekpannor, din stektermometer och din förbannade träslev. Jag går och lägger mig. Mina tänder börjar lossna. Och jag är rädd för att om jag tappar dem här så tar du fram dammsugaren igen. Oh, Ulla, gå på tidningarna är du snäll. Jag har just tvättat golven där inne. Håll dig borta, Ulla. Jag varnar dig. Du rör mig inte. Ut i köket. Jag ska stoppa ditt huvud i ugnen och steka det som en ungtopp. Jag ringer till polisen, Ulla. Ingen idé att du försöker fly. Här finns bara 4 rum och jag kan alla genvägar. Oj, det är så här du löser dina problem, Ulla, som ett djur. Vill du se hur jag löser mina problem? Jag ska visa dig hur jag löser mina problem. Jag varnar, Ulla. Jag sätter på sirenen. Vad är det för fel? Ulla, har du lekt med min siren? Helvete! 160 och 50 för det japanska skräpet. Så löser jag mina problem. Var ska du ta vägen? Inte jag, din idiot. Du, det är du som ska flytta. Jag ska laga din siren så den kan vissla på en taxi. Men, vad talar du om? Äktenskapet är slut. Vi tar ut hemskillnad. Vi ska inte leva tillsammans längre. Jag vill att du packar dina saker. Slå in dem i gladpack och ge dig av härifrån. Du menar faktiskt flytta härifrån? Faktiskt. Praktiskt. Och jävligt hastigt. Sådär, nu är du färdigpackad. Vet du vad? Jag har faktiskt god lust att bara ge mig iväg. Varför lyssnar hon inte? Jag vet att jag talar. Jag känner igen min egen röst. Med andra ord, du kastar ut mig. Inte med andra ord. Med precis de orden. Ja, jag vill bara att det ska bli helt klart att det sker på ditt samvete. Vad är det som sker på mitt samvete? Att du kastar ut mig. Ut ur mitt hus, det var vad du sa. Men kom ihåg detta, att vad som än händer mig, det sker på ditt ansvar. Det vilar på ditt huvud. Det vilar på mitt huvud? Vad fan är det? Fråga om faraos förbannelse. Jag vill faktiskt vilja gå nu. Det är din dörrklocka, ska du inte öppna. Jaha, vad var det här då? Ja men Bea, du är ju blek som ett lakan, lilla vän. Ja, Ulla förklarar allting för er. Hoppas att ni får en trevlig spelkväll. Om ni skulle bli hungriga så bjuder Ulla på en tallrik tagliatelle. Glöm inte att ducka. Vad gör de allesamman?
Ska hon inte vara med och spela? Nej, hon är upptagen. Hon måste ut och sprida skuldkänslor över landet. Okej, då sätter vi igång fram med spelet. Jag förstår precis hur ni har haft det. Harry och jag hade ett jättegräl i morse. Jaså, vadå? Han är så svartsjuk. Han tycker att jag klär mig för sexigt. Håll dig till Harry du, han är en mycket ovanlig man. Hej hörni. Hej hej. Skulle jag kunna få en stor whisky? Jag har verkligen dåliga nyheter. Jag har brutit med min gynekolog. Jaha, så var det med den kärleken. Ja, det var ingen kärlek. Det var studiebesök. Ja. Toodaloo! Ingen lämnar rummet. Jag har stora nyheter att komma med. Herregud, det här börjar likna gruppterapi. Är det goda eller dåliga nyheter? Det beror på vad man har för inkomst. Jag är äntligen med barn. Grattis! Så underbart! Pingvinen lyckades! Är du säker på att du är gravid? Bara. Ja, jag litar inte på gynekologer. Och varför inte det då? Man får ingen ögonkontakt. Babsan då? Ja, var är Bea? Jag måste ju berätta den stora nyheten för henne. Ja, hon har gått. Hon gillar inte vad jag sa. Vad sa du? Ut ur mitt hus. Det finns en stam i Afrika som slår sig i huvudet med stenar hela dagarna. Vera, har du någon gång funderat på varför? Nej, varför gör de så? Det är så himla gött när de slutar. Jag visste det, hon måste komma tillbaka. Ingen annan vill ha henne. Jag öppnar. Börja spela, jag tänker inte ge henne tillfredsställelsen att veta att vi har varit oroliga för henne. Sätt dig vid bordet där nu, håll färgen. Ja. Jag hoppas att bebisen inte lyssnar på det här. Hon kommer att tro att vi kvinnor är galna. Öppna. Oh, hej. Hej, nej, det är inte hon. Ah. Buenas tardes. Vera Lind. Ulla, det här är Buenas tardes. Förlåt mig. Flickor. Får jag presentera min nya granne, Manolo Sexuello. Inte, Manolo Costasuela heter jag, eh? Ja, det är sak samma för mig. Ola, jag måste få prata på dig, kom. Aj, nu börjar det, jag har sett igång. Jag tror du redan vet. Jag är här för att hämta Beas kläder. Beas kläder. Min Beas kläder. Si, Beatrice hunger av denna söta torturerade kvinna. Du vet, hon sitter och sliter upp hela hjärtat för Jesus. Vad vill du för något? Du förstår, du varit en mycket, mycket stig macka. Vänlighet, mycket bättre än ungtupar. Hon sitter på lägenhet för upphela. Och du förstår, eh? Jag översätter alltihopa lite senare. Inte senare, på en gång. Hallå, Manolo! Beatrice vill inte stanna, jag får kämpa och kämpa och jag vet inte. Ja. Förlåt mig, min påfågelhet. Pojkar, det här är faktiskt väldigt genant. Jag kan ta in på ett hotell. Hej, flickor! Hey. Inte på denna sättet ta in på något inte, hotell. Nej. Jag vill inte lyssna på sån dum. Du, vi har en extra rummet som vi aldrig använder. Jungfrukammare. Det är mycket bra. Där har vi allt skräpet. Det går bort naturligtvis. Jag menar, du kan inte böja av denna fina inbjudan. Vi är inte uppfostrade att låta kvinnan gå på gatan. Ja. Är det säkert att jag inte ställer till för mycket besvär? Du ställer inte till för mycket besvär. Den enda som ställer till besvär är han. Ja. Med din knackemacka.
Du måste stanna här. Bara tills du har hunnit hitta något annat. Jag vet inte. Kanske bara för i natt. Jag måste försöka hitta ett arbete imorgon. Snälla, du för mig räcker det för i natt. Jaha, kan vi ta dina kläder? Mega bra. De här kläderna, nej, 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 tack, de är där inne. Vi hämtar. Nej, tack, jag hämtar dem själv. Åh, oh, du orkar? Ja. Oh, vad bra. Vi träffas när vi syns. Bea baby. Bea baby. Åh, oh, Bea baby. Skynda på dig riktigt ordentligt nu, alltså går det fort. Mega bra, mega bra. Bea baby, glöm inte en sak. Glöm inte nu läsa på den spanska språkboken som du fick av mig. Monto, bastante, bien. Jag tycker också väldigt mycket om att bestiga hästen. Kom nu. Det har du aldrig sagt till mig. Men Bea, tänker du verkligen flytta in hos två killar? Ja, en kastar ut mig och två tar emot mig. Äntligen så börjar kvinnorna göra vissa framsteg. Och jag tror jag tar och föder här mitt på golvet. Här är det till och med renare än på ett sjukhus. Ja, jag är verkligen imponerad. Jag har aldrig sett en kvinna förändra så fort i hela mitt liv. Alltså jag förstår inte, jag känner mig plötsligt så lätt. Det känns som jag flöt. Som när man tar hostmedicin. Ulla, Ulla lilla, jag vill tacka dig. Jaså? För vadå? För de två mest fantastiska saker du någonsin har gjort för mig. Tagit hand om mig och sparkat ut mig. Oh, det måste vara pojkarna. Det spanska blodet är så hett. Är det Manolo sexuella? Ett ögonblick. Ulla, här är min siren och min tågas. Jag tror att jag klarar av karar på egen hand nu. Det är din man. Oh, vill göra mig en tjänst, Vera. Säg honom att jag inte har tid att prata med honom just nu, att jag ringer om några dagar. Därför att jag tror vi har en hel del att prata om. Och säg honom också om han tycker att jag låter lite annorlunda. Säg det därför att jag inte är samma kvinna som lämnade huset för 3 veckor sedan. Sätt igång, Vera. Säg honom det. Det ska jag när jag träffar honom. Det är Ullas man. Oh, jag så förlåt mig då. Jag var inte riktigt säker på det. Hälsa Joja att jag har inga pengar. Oh. Hej, det här är Vera Lind. Jag ska hälsa från Ulla att jag inte har några pengar. Nej, att hon inte har några pengar. Jaså? Va? Ja. Du, då skickar jag 1000 kronor. Hej då. Det verkar som om han heller inte behöver mig längre. Så, ska ni börja spela nu, flickor? Ja, vill du vara med? Nej, det vill hon inte. Nej, jag skulle bara förstöra spelglädjen för andra, Vera. Jag menar, jag kan ju alla svaren innan ni ens förstått frågan. Jag går in och packar ihop resten av mina saker. Ja, skulle ni köra fast så kan ni ju alltid ringa Spanien. Men just nu har jag mycket, mycket bråttom. Fy fan. Äntligen, då sätter vi igång. Barbro, jag mot er tre. Slå, Barbro. Fyra. 1, 2, 3, 4. Underhållning. Ja, vi går åt andra hållet. Nej, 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 det får man inte. Vadå? Gå åt andra hållet. Det står tydligt i reglerna att man inte får ändra sig. Ja, det har vi ju talat om tusentals gånger, inte sant, Felix? Ja, Vera. Det står i reglerna att man inte får ändra sig. Vi tar underhållning, ställ frågan. Lugna dig och jag läs, tror att Vera. Ni tycker att jag är petig. Inte alls, Vera. Nu läser vi lugn och ro så bara. Det blir så bra. Hur lyder professor Higgins sista replik till Eliza i den berömda musikalen? My fair lady, jag kunde spela Higgins. Är det rätt svar? Nej, nej, men hur lyder det sista repliken? Nej, men jag har ju den på tungan. Vill du ha en ledtråd? Nej, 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 jag behöver ingen hjälp. Jag ska fixa det. Jo, nu vet jag. Han sa Eliza. Vad fan är mina tofflor? Nej!